Hej allihopa! Välkomna tillbaka till veckans video. Den här veckan tänkte jag prata lite snabbare och berätta om varför jag har valt att plugga spanska. Vad ska ni lära er av detta, tänker jag? Jo, jag tänker att om jag berättar om min upplevelse, varför jag har valt att plugga spanska, så kan ju ni ersätta spanska med svenska och berätta lite om varför ni har valt att plugga svenska. Smart, va? Så, jag började plugga spanska i april förra året. Anledningen till det var att jag tittade på mycket paddel och jag spelade väldigt mycket paddel. När jag tittade på paddel så pratade de ofta spanska, för det är en sport som är väldigt populär i spansktalande länder. Så kommentatorerna pratade spanska, alla spelare, de pratar spanska. Jag förstod ingenting. Så det började med att jag försökte förstå vad spelarna sa till varandra på planen när de spelade. Jag började också lära mig de olika namnen för olika slag, olika saker som kan hända på paddelbanan. Sen tänkte jag att det är väl lika bra att lära mig språket så att jag kan förstå vad spelarna säger. Så jag laddade ner Duolingo och började öva. Som tur var spanska ganska lätt och väldigt roligt att lära sig. När jag gick i skolan här i Sverige så fick man välja ett tredje språk när man gick i sexan. Första språket vi pluggar är ju svenska. Sen kommer engelska. Och sen när man är runt 10-11 år så får man välja mellan tyska, spanska eller franska. Jag valde tyska. Så jag har aldrig pluggat spanska förut. Jag kunde hola och una cerveza por favor. Det var det jag kunde innan jag började. Så det var helt nytt för mig och sen dess har jag lärt mig en hel del. Det svåraste med spanskan, som med många andra språk, är ju att förstå när folk pratar väldigt fort och när spansktalande personer säger ord och uttalar dem på ett annat sätt än vad de skrivs eller uttalas så som jag säger varje ord till er här. Jag separerar ju varje ord så att ni kan identifiera dem på ett lättare sätt. Men när jag lyssnar på de som pratar spanska så flyter alla ord ihop till en sörja och det är väldigt svårt att förstå. Det jag tycker är lättast eller mest intressant med spanska är att jag tycker om hur man bygger meningar. Jag tycker det är väldigt intressant och jag har börjat snappa upp meningsstrukturen på ett ganska bra sätt. Jag tycker också om att med mitt begränsade ordförråd ändå försöka komma på hur jag kan säga saker på spanska. Till exempel när jag tittar på paddel så kan jag ibland få upp frågor i huvudet.
vad hände där? Varför sa de så? Och då försöker jag formulera den frågan eller säga det som jag tänker på spanska. Sen går jag in på Google Translate och skriver in det så som jag tror att det ska vara på spanska. Och sen får jag lära mig att antingen hade jag rätt eller så saknade jag några ord eller hade satt ord på fel plats. Det är ett kul sätt att lära sig på. Ett annat sätt som jag har lärt mig ganska mycket spanska är genom att lyssna på spansk musik. Jag lyssnade på Despacito ungefär 7000 gånger förra året och idag kan jag sjunga med i Despacito när jag lyssnar på den låten. Så det jag gör är att jag tar texten till låten, sen översätter jag den till svenska eller engelska och så att jag förstår vad texten handlar om. Sen går jag igenom hela texten och skriver ner hur orden uttalas i låten. Så jag lyssnar på låten och så har jag rätt text här. Och sen skriver jag ner varje mening så som det uttalas. För om jag bara tittar på texten, då hänger min hjärna inte riktigt med i låten, för det låter så annorlunda. Det finns ju till exempel inga svenska låtar där de sjunger så här, så som jag pratar. Så det är ett ganska roligt sätt att plugga på. Jag skulle gärna resa till Spanien någon gång. Jag har varit i väldigt stora delar av Europa i mitt liv, men jag har aldrig varit i Spanien. Och jag skulle väldigt gärna åka dit. Men jag har inga planer på att flytta till Spanien, utan bara resa och sen kunna använda min spanska när det behövs och när jag tittar på paddel. Och en annan anledning till att jag valde att plugga spanska är för att jag tycker om att lära mig nya saker. Jag tycker om att utmana min hjärna och det var väldigt länge sedan jag lärde mig ett nytt språk. Det var när jag pluggade tyska i skolan, vilket var väldigt, väldigt länge sedan. Så det är roligt att lära sig något nytt. Nu får du gärna berätta nere i kommentarerna. Varför lär du dig svenska? Varför började du plugga svenska? Kommer du att flytta till Sverige eller bor du redan här? Eller vill du lära dig av någon annan anledning? Vad tycker du är svårast med att lära dig svenska? Och vad tycker du är lättast, roligast eller mest intressant med att lära dig språket? Berätta i kommentarerna nedan så gott du kan. Vi ses igen nästa vecka med en ny långsam svenska video. Ha det så bra, hej då!